Jag överhörde en gång en konversation mellan två tonårstjejer på stan. Tjej 1. Alltså, jag bara måste sola solarium snart. Tjej 2. Varför då? Det är ju farligt ju. Och man får ju dessutom rynkor ju. Tjej 1. Men jag vill bli piggare. Är så trött. Tjej 2. Ät en apelsin istället. Tjej 1. Vadå? Funkar det? Tjej 2. Men ja. Tjej 1. Aha. Slut på konversation. Jag hade så gärna velat ge lärjungarna en varsin apelsin som svar på allt det där som de inte fattade, som Jesus sa. Det måste ha varit jobbigt för dem att inte kunna ta in och fatta allt som Jesus sa. Det var ju oerhört chockerande och ledsamt. Deras vän och ledare ska snart dö. Och det kommer vara mycket lidande och svek på vägen dit. Går det liksom att ta in? I alla fall till en början. Och det måste samtidigt varit ledsamt och inte minst frustrerande för Jesus. Att alla hans vänner stod som frågetecken när han berättade hur det snart skulle bli med honom. Om de inte förstod det här, har de överhuvudtaget fattat någonting av allt han sagt och visat dem under tiden som de följt honom? Hörrni, det är visserligen faktiskt en tröst för oss som sitter här att lärjungarna reagerade som de gjorde. För det gör ju oss inte helt omänskliga när vi är med dem eller får ta emot familj och vänners svåra sjukdomsbesked. Skilsmässor, hemligheter och svårigheter. Trauman helt enkelt. När vi är i sorg eller kris så tenderar dessa att övergå i olika faser ju längre tiden går. Och många av oss här inne är säkert inte helt obekanta med psykiatriprofessorn Johan Kullbergs teori omkring förloppet av en kris i form av 4 faser. Som ofta används för att förklara vad som händer vid sorg. Och jag tänkte att jag återger dem här. Den första fasen är chockfasen. Där dominerar känslor som vrede och hat, vanmakt, förtvivlan, overklighet, tomhet, utslocknande och kraftlöshet. Därefter kommer reaktionsfasen. Det är då innebörden av vad som har hänt börjar liksom sjunka in. Man börjar förstå det. Och det går inte längre att förneka det inträffade. Därefter kommer bearbetningsfasen. Då gås betydelsen av vad som orsakade krisen igenom. Både i vaket tillstånd och i drömmen. Behovet av att få prata om vad som har hänt är stort och det görs om och om igen. Att sätta ord på vad som har hänt är en del av bearbetningen. Och slutligen kommer nyorienteringsfasen. Den fas då den drabbade börjar återkomma till ett socialt liv. Öppnar sig för nya relationer och öppnar sig
inför framtiden. Lärjungarnas oförståelse och blockering inför Jesu ord är ju inget annat än en chockfas som fortsatt kommer att följa dem en tid. Med dem får vi sympatisera. På deras väg till Jerusalem berättar dagens evangelium att Jesus och lärjungarna i höjd med staden Jeriko stöter på en blind man vid vägkanten som ber om Jesu hjälp att återfå sin syn. Det berättas inte hur länge han har varit blind, men förmodligen har han ju inte fötts blind med tanke på att han ber Jesus med orden: gör så att jag kan se igen. Han har alltså varit med om ett personligt trauma i livet där han gått från seende till blind. Han har säkerligen befunnit sig i samma chockfas som lärjungarna nu befinner sig i och därefter gått igenom följande faser. Men idag har han klivit upp på morgonen, gått ut genom dörren. Han vistas bland folk och han har framtidstro och hopp. Jesus svarar på hans längtan och det blir som han önskar. Med honom får vi glädjas. Håll ut. Det där kan hända oss också. Läkedom, kraft, livslust. Och även om vi kanske inte är där ännu så får vi fortsätta hoppas. Och kanske trösta oss med en apelsin så länge. Ryktet på stan säger ju att det faktiskt kan funka också. I alla fall för stunden.